En elektrisk kompostkvarn är lämpad till att krossa sly och grenar med maximalt 4 cm tjocklek till flis. Förberedelser för bruk av kompostkvarnen. Låt aldrig kontakten sitta i vägguttaget under förberedelserna. Sätt matningstratten ovanpå maskinen. Dra här vid plastskivan bakåt. Sätt fast tratten med den röda knappen. Ställ flislådan under maskinen och skjut in den helt. Placera påskjutaren upp till i matningstratten. Användning av kompostkvarnen. Koppla en förlängningssladd med jordat uttag till maskinen. Starta maskinen med den gröna startknappen. För kvistarna genom maskinen med hjälp av påskjutaren. Om en gren fastnar kan du stanna maskinen med den röda stoppknappen. Tryck sedan på den gula backknappen och håll den intryckt medan du långsamt drar tillbaka grenen. Tryck till sist åter på den gröna startknappen så att grenen kan matas igenom på nytt. Om virket inte mals tillräckligt fint kan krossen ställas in finare med den svarta ställknappen. Om det fastnat virke i krossen kan du avlägsna matningstratten med hjälp av den röda knappen. Glöm inte att alltid först dra ut förlängningssladden. Dra försiktigt lös det fastnade virket ur mekanismen. Sätt tillbaka matningstratten och dra fast den igen. Dra efter bruk alltid genast ut kontakten ur vägguttaget och rengör sedan maskinen.